Ja, välkomna hit allihopa. Jag heter Kerstin Munk och där sitter Sara Gården som tillsammans med mig har översatt den här pjäsen. Och först vill Sara Gården och jag tacka Rönnells antikvariat, Pekka Särkiniemi, och vår förläggare Christo Burman från Atriums förlag för att ni har arrangerat den här kvällen. Och tack till Dramatiska teatern som lånat ut sin dramaturg Magnus Florin och skådespelarna Anna Björk och Jon Karlsson för att genomföra vårt program. Upplägget ser ut så här att skådespelarna kommer att läsa tre olika scener ur pjäsen. Och detta kommer att varvas med lite kommentarer från mig själv. Och sedan kommer Sara Gården att tala om att översätta Sixo. Men allra först så kommer Anna Björk att läsa en text som Elaine Sixo skrev året innan den här pjäsen kom ut. I en essä där hon reflekterar en hel del kring hysterikan som fenomen och kring Dora. Och den sidan som nu Anna Björk ska läsa, den har vi lagt först i volymen, alltså bilder av Dora innan pjäsen börjar. Varsågod Anna. Hörs det här? Ja. Hysterikorna är mina systrar. Jag har varit Dora i alla hennes roller. De som dödar henne. De hon färdas igenom och de som hon får att rysa. Och på slutet flydde jag efter att en dag har varit Freud, en annan fru Freud och även herr K, fru K i tur och ordning sårade av Dora. År 1900 var jag hennes kvävda begär, hennes raseri, hennes stormiga handlingar. Jag tillät inte den småaktiga, borgerligt äktenskapliga karusellen att snurra utan att gnissla förskräckligt. Jag såg allt. Jag sände tillbaka varje person till dess små beräkningar, varje yttrande till sin lögn, varje slapphet till sitt omedvetna. Jag sa ingenting, men jag avslöjade allt. Deras små planer, de har jag stulit, men det är ingenting. Jag smällde igen deras dörr. Jag gav mig av. Men jag är vad Dora skulle ha varit om kvinnornas historia hade börjat. Dora är 18 år. Hon går i analys hos Freud som är 44 år. Freud är i början av sin karriär kan man säga. Han har studerat Charcot och hypnos i Paris och han har skrivit en del om hysterikor. Men nu har han ändrat metod och håller på att utarbeta sin psykoanalytiska metod och teori. Och det utvecklas faktiskt under det att han analyserar Dora. Ni får tänka er att ni är i Wien i Österrike vid förra sekelslutet. Det är Doras pappa som vill att hon ska gå i analys. Första raden i pjäsen, det första vi hör Dora säga, låter så här. Om ni vågar kyssa mig så får ni en örfil. Och det här syftar på ett sexuellt närmande som herr K gjorde mot Dora då hon var 16 år och de promenerade längs en alpsjö i närheten av familjen Ks sommarhus. Det vi nu ska höra där Anna läser Doras repliker och Jon läser Freuds är liten bit in i pjäsen och där återkommer Dora, det gör hon flera gånger, till scenen vid sjön. Men här i det ni ska höra dubbleras den här scenen med något som hände Dora när hon var 14 år. Då samme herr K gjorde ett sexuellt närmande den gången i herr Ks butik och en trappa upp i hans lägenhet. Och de här två händelserna i Doras liv, de dubbleras och går in i varandra i den scen som nu Anna och Jon
Dora och Freud kommer att läsa. Varsågoda. Det var inte precis vid sjön, det var i skogen. Och jag hade förstått vad herr K. ville för länge sedan. Medan vi promenerade rullade han en cigarett. Och varje morgon när jag vaknar känner jag röklukt. Och det är alltid likadant. Jag öppnar inte ögonen, jag vädrar med näsan och det är han. Det svävade en lätt röklukt i butiken när jag kom in. Herr K. var ensam. Fru K. och min mor var sena. Stunden när processionen skulle gå förbi närmade sig. Ingen rök utan eld. Herr K. och min far var inbitna rökare, precis som ni. Jag rökte också vid sjön. Han hade rullat en cigarett åt mig. Han luktade rök. Jag avskyr lukten av rök. Jag minns att dörren från butiken till lägenheten stod öppen och jag kunde känna röklukten blandad med fru K.s parfym. När stunden då processionen skulle gå förbi närmade sig bad han mig att vänta på honom. Att vänta på honom. Säg det. Säg det. Säg det. Han bad mig att vänta på honom när stunden är inne. Och sen? Det finns en dörr som går till trappan till övervåningen där. Medan han fällde ner jalusierna. Jag väntade på honom och det luktade någonting bekant. Ja. Och efter det? Han kom tillbaka och sen efter det, istället för att gå ut genom den öppna dörren, trycker han sig mot mig. Han tryckte sig mot mig och kysste mig på munnen och jag kände ett sånt starkt äckel. Jag hatade honom av hela min själ. Jag var äcklad. Jag slet mig loss från honom med våld. Jag kan fortfarande känna det idag. I det här ögonblicket. Jag känner det så starkt. Jag känner fortfarande den där kyssen och trycket från den där omfamningen. Hans läppar var mycket fuktiga. Här mot bröstet och ända ner på min rygg. Jag sprang förbi honom vid sidan av den där mannen. Jag slet mig loss, jag kastade mig bort, jag slängde en blick på honom, jag kastade mig mot trappan. Jag sprang förbi den där mannen och jag tänkte, jag springer förbi den där mannen. Mot trappan och därifrån mot ytterdörren. Och sen? Och ingenting. Bara det. Dörren. Jag avskyr möten på tu man hand. Hörs det bra nu? Vinka om ni vill att jag ska göra något särskilt med mikrofonen. Ja, det här är ju två händelser som säkert har bidragit till Doras nervösa besvär som har gjort att pappan har fört henne till Freuds analys. Men vart efter pjäsen framskrider så kompliceras naturligtvis bilden. Vi förstår att pappan, Doras pappa, menar att hon har inbillat sig scenen vid sjön. Herr K. förnekar den och så dyker fru K. upp och visar sig vara pappans älskarinna. Så att vi förstår att det är två dysfunktionella, skulle vi säga idag, familjer som omger Dora. Pjäsen hade urpremiär 1976 och den spelades ett helt år i Paris på Théâtre d'Orsay och det var en enorm succé. Hélène Cixous var då redan en etablerad författare och en intellektuell förgrundsgestalt i Paris och Frankrike. Hon hade skrivit sin doktorsavhandling om James Joyce och hade redan 8 romaner bakom sig. Hon deltog i studentrevolten 1968. Och i efterdyningarna av den så fick hon utbildningsministerns uppdrag att skapa ett experimentellt, modernt universitet. Det var ju något som studenterna hade krävt. Hon åtog sig uppdraget. Hon var då bara 31 år gammal, eller snarare 31 år ung får vi säga. Och skapade Paris 8:e universitet, Paris 8. Först i Vincennes och sen, sedan 1980 ligger det i den norra förorten Saint-Denis. Hit knöt hon
framstående berömda forskare som Jeanette, Todorov, Foucault, Deleuze. Och ett par år senare, 1974, så skapade hon forskningsprogrammet Étude Féminine. Alltså ett kvinnovetenskapligt forskningscentrum, och det var det första i Europa. Dit anslöt sig hennes vän Jacques Derrida. Året före Dora, 1975, så publicerade Hélène Cixous en artikel i tidskriften L'Arc som hade rubriken Le rire de la Méduse, Medusas skratt. Med den blev hon omedelbart världsberömd. Den översattes direkt till en mängd olika språk. I korthet kan man säga att den handlar om att uppmuntra, uppmana kvinnor att våga skriva. Och den, uppsatsen är skriven på ett både poetiskt och vältaligt övertalande språk. Den här omedelbara berömmelsen har i efterhand irriterat Hélène Cixous. Hon berättar, vart jag än reser så är hon där, alltså Medusa. Från Japan till Turkiet, från Iran till Guatemala, från Argentina till Malaysia, från Libanon till Korea. Vart jag än reser så är hon där. Ärligt talat, det irriterade mig. Och ett exempel på ett sånt irritationstillfälle, när hon kom in i en bokhandel i USA och skulle titta om hennes senaste roman hade kommit, så hittade hon den inte först. Men när hon hade letat runt lite i bokhandeln så såg hon att den stod på hyllan för gender studies, genusstudier. Nåväl, hennes genombrott som dramatiker sker ju med Dora-pjäsen som är vårt huvudobjekt här ikväll. Dora är hennes genombrott som dramatiker 1976. Men hon ser sig inte som dramaförfattare förrän en bit in på 80-talet när Ariane Minorskin ber henne att skriva en pjäs för Théâtre du Soleil. Och det gör hon. De kommer två brett upplagda stora historiska pjäser. 1985 om Kambodja och 1987 om Indien. Och med sina egna erfarenheter, Hélène Cixous är ju uppvuxen i Algeriet och hon har sett det koloniala förtrycket på nära håll. Detta transformerar hon in i Kambodja och Indien-pjäserna. Samarbetet med Ariane Minorskin har fortsatt och fortsätter, pågår fortfarande. Till exempel år 2000 fick de Molière-priset för pjäsen Tambour sur la digue, trummor på fördämningen. Och 2010 skrev Hélène Cixous tillsammans med skådespelarna som också hade varit ute och genomfört intervjuer en pjäs som handlar om flyktingarna över Medelhavet. Det dåraktiga hoppets skeppsbrutna. Le naufragé du fol espoir. Stoffet i Dora-pjäsen, det har ju Hélène Cixous hämtat från Freuds fallstudie Bruchstücke einer Hysterieanalyse 1905, publicerade Freuden i en tidskrift. Den finns översatt till svenska. Jag kan rekommendera bägge. Den första kom av Gunilla Hallerstedt 1990 och den andra av Ingrid Wikén Bonde år 2000. Lägg märke till att Freud kallar den brottstycke av en hysterianalys. Och det hänger ihop med att Dora avbröt analysen efter 3 månader. Jag tror att det är detta som har bidragit till att Hélène Cixous har intresserat sig så mycket för Dora. För det var ju någonting oerhört av en ung kvinna som är satt i terapi av sin pappa inför sitt analys hos Freud. Att bryta analysen efter 3 månader. Det är ett fadersuppror av stora mått. Cixous följer Freuds fallstudie ganska noggrant, ibland nästan ordagrant. Men det finns skillnader. Jag kan först nämna drömmarna. Freud hade ju just blivit klar då 1905, ett par år innan, med sin bok om drömtydning. Så han har 2 drömmar i
sin fältstudie, två av Doras drömmar. I Hélène Cixous pjäs är det många fler drömmar och de vet vi inte riktigt var de kommer ifrån. Har hon hittat på dem eller har hon drömt dem själv? Det är inte omöjligt, det sistnämnda. För hon är väldigt intresserad av sina egna drömmar. Hon sover alltid med anteckningsbok och penna vid huvudkudden. Och antecknar ofta för hon in sina drömmar i sina romaner. Och det här visar hon i en bok som heter Rêve, je te dis, 2003, Dröm, säger jag dig. Men den största, det är ju drömmarna då som är fler. Men sen hela sättet att, alltså Dora kom ju till tals i pjäsen och det gör ju en väldig skillnad. Och vart efter pjäsen framskrider så märker vi hur Dora blir obstinat och sätter sig emot Freuds tolkningar. Det kommer ni strax att se i nästa uppläsning. Även om Dora är offer för familjernas dubbelmoral skapar hon genom sin hysteri en oordning som på samma gång är hennes styrka, har Hélène Cixous sagt. Sen vill jag också berätta för er, och jag tycker det är viktigt, att visserligen är ju Cixous kritisk genom Dora i den här pjäsen, kritisk mot Freud, men hon beundrar honom oerhört. Han finns med i dialog med henne genom hela författarskapet, blinkningar och ibland mera tydliga anspelningar eller samtal med honom, både i romaner och essäer kan han dyka upp. Författarinnan Hélène Cixous beundrar författaren Sigmund Freud och hon jämför honom till och med Dostojevskij och Shakespeare. Nu ska vi strax gå in i analysrummet igen och vi befinner oss då ungefär mitt i Hélène Cixous pjäs. Situationen för den här andra läsningen är att det dyker upp drömmar som Freud då gärna vill tolka och vi märker hur Dora börjar bli mer och mer obstinat och bjuda motstånd mot hans tolkningar. Ja, nu fortsätter vi. Om det är er lilla väska som ni letar efter så har ni den i knät. Ni har fingrat oavbrutet på den i en timme. Den är för övrigt mycket söt. Är det första gången ni lägger märke till den? Det är första gången jag ser er med det där objektet. Jag är i varje fall här. Jag har alltid och överallt min lilla väska med mig. Den hakar upp sig, ser ni. Jag har fingrat på den eftersom jag inte kunde öppna den. Titta, se här vad trög den är. Den går inte att öppna. Tycker ni inte att era ord kan anspela på något annat än den där lilla väskan? Jo, visst, om det är det ni vill. Det är så män tänker. Den som tiger med läpparna pladdrar med fingertopparna. I associationernas väver och mångtydiga orden som nålar. Stuckit, gjort hål, sytt, sprättat. Det är kvinnojobb. Jag har en dröm. Säg. Jag kan... Vad är det ni kan? Laga till drömmarna, vispa dem, koka dem, rulla dem, lägga dem i munnen. Jag sätter mig till bords med mina far och mödrar. De äter njutningsfullt på bakelser. Det har sitt sål och man förstår att den äktenskapliga paraden är på väg. Jag blir chockerad, sorgsen och full av skam. Jag lägger märke till att det inte finns tillräckligt med bakelser kvar. Jag har själv ätit flera. Nervöst har jag proppat i mig. Jag skäms våldsamt på tanken att jag har ätit de andras del. Herr K och fru K kommer in hand i hand, medan sedan min far och hans fru hand i hand. Jag vet inte vad de tänker. De är alla vackra, behagliga och avslappnade som folk som känner varandra väl. Och eftersom det är första gången jag ser dem alla tillsammans så vet jag inte vem jag ska servera först. Jag ska fråga mina tre farmödrar hur man gör för att fördela bakelserna rättvist. De kvävs av skratt. Munnarna fulla, de har vräkt i sig allt. Herr K vänder sig mot mig och säger alldeles naturligt. Kan du när som helst vid första vink vara redo att frigöra 2 timmar?
Jag blir skakad av den här enkelheten från en annan tid. Vilsen, och vad tycker pappa? Jag kan inte svara vad, redo för vad. Jag drar ut på svaret. Jag ber om ursäkt för att jag inte svarar. Jag frågar om de vill spela kort, fast jag kan inte spela. Men kanske damerna, de är fem, för, med, mot mig. Tänk om en av dem dödade mig. Och om en av dem dödade mig inför mina egna ögon. Vilken hämnd. Min kropp i bitar på bordet för att ersätta bakelsen. Det luktar rök. Berätta för mig om röken. Röklukten kom till mig den senaste drömmen och i de andra drömmarna. Ja, och sen? Det luktade alltid rök som en vindstöt. Jag rycktes ur sömnen. Tre gånger har jag drömt så här. Min far står framför min säng och väcker mig. Jag sover men jag ser honom. Jag måste brinna i huset. Jag klär mig snabbt. Mamma vill rädda sitt smyckeskrin och pappa säger: jag vill inte att jag och mina två barn ska bli innebrända på grund av ditt smyckeskrin. Vi rusar ner och just när vi kommer ut vaknar jag. Drömde ni det här någon gång av de första nätterna i Linz eller i slutet innan ni reste? Jag vet inte. Jag tror att det var efter. Hur länge stannade ni i Linz efter scenen? 4 dagar till. På eftermiddagen efter utflykten vid sjön la jag mig som vanligt på förslången i hans sovrum för att sova lite. Jag rycktes ur sömnen och såg att herr K stod framför mig. Var det herr K? Är ni säker på det? Just när jag kommer ut vaknar jag. Och jag undrar varför mamma är med i den här drömmen. Hon var inte med oss i Linz. Men det var ju antingen till henne eller till någon annan som hennes far tog med sig smycken. Och herr K gav henne ett smyckeskrin. Hemligheten finns hos er mamma. Vilken roll spelar er mor där? Förr i världen konkurrerade ni om er far. Jag visste att ni skulle säga så. Alltså vet ni vem som ersätter vem? Veta. Men ingen vet någonting. Vad betyder det veta? Vet jag det? Ingenting betyder någonting. Om det fanns en gud. Vem var det som stod vid er säng när ni var liten? Jag vet inte. Min far? Jag vet inte. Någon stod framför er och väckte er. Varför? Berätta vad ni vet. Jag vet ingenting. Men vad ska det här vara bra för? Vad är det ni vill få mig att säga? Få er att inse. Jag har glömt. Nej, jag kan inte se det. Ingen rök utan eld. Och ingen eld utan vatten. Precis. Eld är motsatsen till vatten. I en dröm där det finns eld finns det vatten. Ni var säkert tvungen att gå ut på grund av elden. Men också för att det inte skulle ske en liten olycka. Å andra sidan flammar elden upp. Den kan förstås symbolisera kärleken. Från elden går alltså en väg som leder till... Jag ser vart ni vill komma. Ni anar inte hur väl ni formulerar er. Ni ser vart jag vill komma. Det den annan redan har kommit för länge sedan. Mycket länge sedan. Tror ni inte att ni tolkar allt det här lite väl personligt? Det är möjligt, men... Allt jag gör är att lära er vad drömmarna säger. Jag ser att motsatsen mellan vatten och eld är mycket verksam för er i drömmen. Vad gör man för att barnen inte ska veta ner i sängen? Man väcker dem. Er far väckte er i drömmen. Herr K väcker er. Kan doktorn säga varför sjukdomen drabbade just mig? Vilken sjukdom? Ni är inte... Det där kommer från min far. Han var redan sjuk när han gifte sig. Det är ett gift som sprider sig. Han blev sjuk på grund av sitt skamlösa liv. Han överförde sin sjukdom till mamma och även jag har sjukdomen. Vilken sjukdom? Som mamma när vi var tvungna att resa till Franciszenbad för hennes behandling. Hon hade flytningar och magsmärtor. Tror ni att ni har en könssjukdom? När skulle ni ha fått den? När skulle ni ha fått den? Vet ni varför ni hostar? Min far hostar också. Ni förstår... Sjukdomen kommer från er far. Men den förflyttar sig uppifrån och ner. Eller nerifrån och upp. Beroende på om det handlar om er eller om er mamma.
Genom hostsymptomet ger ni er far ansvaret för det som ni kallar er sjukdom. Men jag hostar på riktigt. Ja. Jag klädde mig snabbt. Jag var rädd att han skulle komma in innan jag gjorde mig i ordning. Därför klädde jag mig mycket snabbt. Jag klär mig snabbt. Just när jag kommer ut vaknar jag. Jag är blöt av svett. Röklukten väcker mig. Men klär er snabbt för att bevara hemligheten. Men något sånt har jag aldrig sagt. Den som tiger med läpparna. Ja, jag vet. Och den som pladdrar med fingertopparna. Varför vrider ni pennan 7 gånger i händerna innan ni talar med mig? Varför? Man måste respektera reglerna. Man måste respektera reglerna. Vad har ni era cigaretter? Så var det dags. Vi ses på tisdag, eller hur? Eller hur? Dora har en liten handväska. Hon petar på den medan hon pratar med Freud, som ni hörde nyss. I den förvarar hon sin oskuld eller sin förlorade oskuld. I den har hon sitt begär som trots Freuds försök att tvinga det inte riktas mot äldre män. Den har ett lite krångligt lås. Vi tänker förstås på kyskhetsbälten eller förutsägbara bilder av nycklar som förs in i lås. Handväskan blir bilden för Doras utsatta integritet. Den ännu omogna kampen att få bestämma sig själv. Ellen Sixou skriver någonstans: jag skriver och du är inte död. Om jag skriver är den andra i säkerhet. Att skriva fram platser och människor, existerande, påhittade eller försvunna, är att skydda dem från döden. I bilder av Dora skriver Sixou fram en sorts kvinnofrö. Jag är den Dora skulle ha varit om kvinnornas historia hade börjat, som vi hörde förut. Första gången jag träffade Ellen Sixou var år 2001. Jag kom till hennes lägenhet för att göra en intervju för tidskriften Allt om böcker. Temat var resan. Vi talade om boken Benjamin à Montaigne, il ne faut pas le dire. Benjamin till Montaigne, man får inte säga det, eller det man inte får tala om. Som delvis handlar om hennes mors resa till sin födelsestad, Osnabrück, i rollen som återvändande jude efter förintelsen. Den gamla mamman är rasande över att bli så förminskad och svär så det osar redan på första sidan. Återigen, vem bestämmer mig? Man kan säga att boken handlar om Ithaka, platsen vi kommer från och återvänder till och blickar ut på världen ifrån. Sixou sa, jag har alla mina tider hos mig samtidigt. Och så är det i hennes texter. Allt finns samtidigt på samma plats. Ellen sitter i Montaignes torn och ser ut på Osnabrück. Dora sitter på divanen och ser ut över sjön. Det där första mötet med Sixou, som började med att hon behandlade mig som en idiot eftersom jag hade glömt bandspelare, slutade med att hon bad mig bli hennes översättare. Jag tror hon gillade det där med Ithaka. Jag fick Kerstins adress i handen. Ni ska göra det tillsammans. Sen dess har vi översatt 3 texter. Novellen En riktig trädgård översatte vi i köket i mina morföräldrars hus. Jag var höggravid och Kerstin sov med öppet fönster utan att bli biten av myggorna. Sixou återskapar sin barndoms trädgård i Oran och minnet av att bli utkörd därifrån på grund av att hon är jude. Romanen Inuti översatte vi per korrespondens. Kerstin i Umeå och jag i Björkhagen. Jagets pappa är död och hon försöker på olika sätt föra honom tillbaka till livet. Ett exempel ur boken. Det är min tur. Jag rullar ner i gropen i den varma sängen. Igår var det min tur. Förr var det min fars tur. Lakanen vet inte. Man tvättar dem och viker dem. De bevarar ingenting.
Genom att lägga sin kropp där pappans kropp legat ska han komma tillbaka, tänker jaget. Men miraklet sker i texten. Pappan finns ju där. Om än som i den senare boken Messi, en aning deformerad av graven. Jag skriver och du är inte död. Bilder av Dora har vuxit fram i Kerstins kök till Kerstins sanslöst starka kaffe. Till bullarna från Café Eclair. Generellt går det till så att Kerstin ropar ja, ja och jag ropar nej, nej. Det är faktiskt sant. Och sen börjar vi diskutera. Sixo går mig på nerverna, jag menar det. Den där symboliken, det där eviga allt på en gång och på samma plats, den där förbannade poesin, drömspråket, krånglet. Det behövs mycket kaffe. Kerstin har en ängels tålamod, det har inte jag. Ibland sitter vi i timmar och stirrar på samma mening, nästa gång sitter vi i timmar och stirrar på samma mening igen. Sen hamnar vi i ett ja, ett okej. Sen börjar det skimra lite. Sen kommer en sorts balans. Dora kliver ut ur sin handväska och talar sitt drömlika språk. Min Dora är så nedtyngd av andras bilder att hon liknar en spegel. Den som ser på henne ser bara sitt eget begär. I det stycke som kommer nu lyckas Dora skjuta undan spegeln lite och passa på att begå ett riktigt lustmord på Freud. Hon är mycket nära den stund då hon äntligen ska lämna honom. Jag har drömt. Berätta om drömmen. Jag drömde om er. Berätta om drömmen. Vad får jag för det? Inget smyckeskrin. Men hela min uppmärksamhet. Det är märkligt. Jag ser mig själv gå upp för trappan som leder till er lägenhet. Jag ringer på. Er före detta patient kommer och öppnar och säger: ni kan komma in, han är redan död. Jag betraktar hennes ansikte och trots att hon är minst 10 år äldre än jag har hon frisk hy, strålande, naturliga ansiktsdrag. Först senare lägger jag märke till att hon är onaturligt lång. Jag känner mig inte alls ledsen efter hennes svar. Jag upptäcker en massa kvinnor som väntar i ett sällskapsrum för att söka anställning i huset. Just då hör jag en dansmelodi. Den unga kvinnan närmar sig och bjuder upp till dans. Hon lägger sin arm runt min midja. Jag är lite förvånad eftersom jag snarare väntar mig en herre, tackar jag ja. Vem är jag? Jag kan inte dansa, men jag låter mig föras. Jag är besvärad. Jag föreslår, eller hon föreslår, en tredje person, man eller kvinna vet jag inte. Och jag undrar vem jag är för henne. Vi dansar neråt, jag dansar dåligt. Sedan inser jag att jag också besväras av att mina trosor har glidit ner till knäna. Jag lyfter på klänningen och drar upp trosorna mitt för ögonen på dem jag dansar med. Och jag förstår att alla tre har varit era patienter och jag undrar om ni hade en favorit. Vad tänker ni om det? Och ni då? Jag känner mig inte alls ledsen. Jag upplevde en outsäglig ömhet för min dam, men min förlägenhet hindrade upplevelsen. Först när jag vaknade överväldigades jag av sorg, som om jag verkligen älskat och sen förlorat henne. Har ni aldrig tänkt på att er önskan om att er far ska rädda er från en fara stött emot ett hinder? Tanken att det var er far som hade utsatt er för faran. Vad har det med saken att göra? Är det allt ni har hittat? Ni tycker inte om den tanken. Men vad har det för samband? Herregud, vad har det för samband? Medan vi dansade kände jag mig mycket besvärad, fast väldigt mild. Som om jag svämmade över av ömhet. Vid ett tillfälle är det så konstigt. Hon säger att hon är tvungen att bära en väldigt tung väska varenda dag. Jag erbjuder mig att ta hennes plats för att låta henne vila en stund. Men istället för att bära den i handen som hon hänger den över axeln. Och jag säger att mina armar är för svaga och mjuka, men att jag har starka axlar.
Väskan var faktiskt så extremt tung att den genast fick mig att vackla och jag var tvungen att gå iväg och hålla i mig hukande vid rummet så vägens ände för att inte dras med av min egen börda. Omöjligt att ta ett enda steg till. Var den döde? Jag visste att ni var död. Vi var överens om det. Jag kom för övrigt inte för att träffa er, för vi var ju överens om det. Jag kom alltså för att ta emot eller meddela nyheten. Vet ni varför ni ville döda mig? Nej, ni då? Och kände ni er inte hotad av den unga kvinnan? Nej, inte så mycket. Jag kände mig snarare besvärad. Som om jag var försenad i tanken. Och på ett sätt var jag smickrad över hennes förtroende. Men jag insåg att jag gjorde henne besviken. Jag dansade dåligt. Jag trasslade in mig i mina trosor. Jag tänkte inte längre på att ni var död. Det var som om ni alltid hade varit det. Eller som om det var normalt att ni skulle vara död. Det är inte fel. Men kanske är inte det för er. Kanske. Ja, det har ingen betydelse. Vi får tala mer om det. Ses vi på tisdag? Kanske. Ni ska säga mig. Jag följer er ut. Nej. Denna kur är för lång. Hur långt är det kvar? Jag har sagt ett år. Det är alltså 6 månader kvar. Varför ett år? Varför inte 2 år eller 2 dagar? Ni behöver fortfarande hjälp i några månader. Jag behöver ingen guvernant. Ja, Freuds replik, ni behöver fortfarande hjälp i några månader. Den trotsar ju Dora, hon avbryter analysen. Det är väl en bit kvar i Elin Sixos pjäs. Men brottet är ju förberett i det här som ni just har hört. I pjäsen accelererar tempot mot det slutet som är oundvikligt. Freud tappar kontrollen totalt och hans sista replik, där begår han i pjäsen en freudiansk felsägning. Freudian slip, det sista han säger är donnez-moi de mes nouvelles, alltså berätta hur det går för mig. Annars säger man ju berätta hur det går för dig. Så hur gick det i verkligheten för Dora? Dora hette ju i verkligheten Ida Bauer. Och hon gifte sig några år efter att hon lämnat Freuds analys. Och fick en son som sedan blev berömd musiker i USA. Jag har googlat och hittat honom. Han var dirigent på operan i San Francisco. Han lämnade, alltså det här blir ju nu europeisk historia av det här, för alla de här människorna lämnar nu Österrike. Anschluss 1938, nazisterna väller in. Ida Bauers son går i exil till USA. Och Dora, snedstreck, Ida stannar något år till. Sen hjälper sonen henne att komma över till USA. Jag har också fäst mig vid Doras bror Otto som spelar en ganska stor roll i Freuds analys. Både Dora och alltså Ida Bauer och hennes bror Otto var sängvätare länge. Och det vi bevittnar när vi nu lämnar pjäsen och går in i verkligheten så ser vi sängvätarnas fadersuppror mycket tydligt och genusbestämt tycker jag. Därför att för Doras, Idas del går fadersupproret ju ut på att hon lämnar analysen som hennes pappa har puttat in henne i. Och det blir också ett uppror mot Freud förstås som också representerar det patriarkala Wien. Brodern Otto däremot, hans fadersuppror går till på det sättet. Alltså vi får tänka oss att pappan är en välbärgad industriman, auktoritär
i Wien. Brodern Otto blir en förgrundsgestalt i den internationella socialistiska rörelsen. Och det gör ju att han har ju dubbla skäl att snabbt efter 1938 lämna Wien. Han går i exil redan 1934 till Paris, och där dör han i hjärtinfarkt innan faktiskt 1938. Så det var ju tragiskt med hjärtinfarkten, men han slapp ju möta nazisterna 1940. Och det här är ju en judisk familj som Ida Bauer tillhör, så att de var ju mycket utsatta. Dora, Ida, hon dör i cancer i New York 1945. Men sonen är verksam i San Francisco som dirigent. Och det finns en son som har varit verksam på Berlins opera fram till 2011. Man får nästan lite yrsel när man går ut på Google och möter de här vännerna från litteraturen som man har. De finns på riktigt, naturligtvis inte på samma sätt. Men. Så, tack än en gång till skådespelarna, till Jon Karlsson och Anna Björk. Och glöm inte att köpa boken.